Ska du ut och simma eller? Hej allihopa, hoppas att det är super bra med er, för det är med mig i alla fall. Jag fick ett mail från Shekel att jag ska få en julklapp. Och jag säger inte nej till en liten tidig julklapp direkt. Så jag tackar ja och jag gick ner och hämtade ut paketet. Och kolla på paketet guys. Hur stort är inte det här paketet? Jag blev typ överlycklig, för ett stora paket gör ju alla barn glada. Och jag ser mig fortfarande som ett barn, för jag är inte myndig än. Men jag tycker att ni ska få följa med mig nu när jag ska öppna det här paketet, för det är mycket roligare att öppna det tillsammans med folk. Så jag tycker vi kör igång. Nu är jag såhär cool och har en sån här kniv. Åh gud. Såhär tråkiga papper. Kolla, jag har fått ett kort. Det står Kattis på det. Åh. Vad gulligt. Kolla vad som står. Det står god jul Kattis, XOXO Shekel crew. Åh, vad gulligt. Alltså jag blev typ jätteberörd av det där. Det var ju supergulligt. Nu tänker vi köra vidare på kläderna. Jag trodde typ jag skulle få en sån här liten påse med typ ett plagg i, men det är ju faktiskt, det är faktiskt saker där i. Så vi kör. Ett par byxor ser ut som. Åh, gud vad kul. Jag behöver faktiskt ett par byxor, så jag är faktiskt riktigt glad för det här. Åh, vad skönt material. Shit. Kolla färgen. Det är så här, det är inte jeans. Åh, de är stretch. Jag älskar stretchbyxor. De är så här, inte åt det hållet, men det här hållet. Gud, vad fina. Tack. Vad rörd jag blir. Jag blir så här, I feel so blessed. Åh, herregud. Vi kör nästa plagg. Ingen aning om vad det här är för någonting. Det är storlek small i alla fall. Ja! Det är sån här klänning! Kolla! Jag visade upp i min förra Shekel-haul, så visade jag upp en sån här klänning, fast det var en annan färg. Och jag älskar den här klänningen. Alltså det här är min favoritklänning. Och nu har jag två i olika färger. Jag känner mig typ så bortskämd. Jag älskar kläder, herregud. Jag blir så bortskämd. Next one. Den här är ju stickad. Gud vad mysigt. Jag älskar att ha så här stickade kläder på vintern. För alltså, det får man julfeeling utav. Gud vad härligt material det var på den här. Kolla! Vad mysig! Vad är det här för storlek? Jag tror det är så här one size. Jag skriver nedanför vad alla storlekar är och om de passade, okej? Okay? Den här då. Guys, jag kan säga till er, den här kommer jag ha när jag åker upp till fjällen i när jag åker upp till den norra delen av Sverige, där har vi det. Då kommer jag ha den här under min vinterjacka och så kommer jag vika ner den här kragen. För jag fryser alltid om halsen. Och kärlek, alltså riktig kärlek. Vi tar nästa plagg. Den är grå. Jag blir såhär, jag blir rörd när jag öppnar såna här förpackningar. Jag blir riktigt rörd. Det är så här tröja, sån här har jag velat ha jättelänge. Ni ser det här hålet såhär, och så har man såhär, så syns huden här, och det är inte så att brösten syns. Men alltså, jag älskar det här tyget, jag vet att jag älskar det här tyget, för klänningen jag har sedan tidigare har det här materialet. Så jag älskar det här. Åh herregud. Alltså jag vet inte hur jag ska tacka Shekel, men jag känner mig typ hedrad. Nej men alltså, på riktigt, jag är riktigt rörd. Jag är riktigt, riktigt rörd och jag... Åh oh, gud. Okej, okay, en sak kvar. Alltså, kolla bara. Blir man inte kär på riktigt? Blir man inte kär när man ser det här? Jag ska öppna den. Alltså hörni, vad säger ni? Hur fin är inte den här? Jag är en total väsknörd. Och det känns som Shekel verkligen känner mig. Först skriver de mig världens gulligaste kort. De skickar mig en väska. Och typ kläder som är helt underbara. Jag ska kolla inuti. Åh, det är så perfekt ju. Kolla. Det finns här i, är det som ett mensfack. Kinas lilla privata fack som jag kallar det. Och ja, ni vet vad tjejer har där. Sen här, på andra sidan. Gud, hur gör man här? Ja,
Då är det ett mobilfack, jag har alltid mobilen. Sen ett powerbankfack kallar jag det, alltså superbra. Och jag tror min dator går ner den här. Det här blir perfekt för nästa termin, skolväska. Åh, vad glad jag blir, herregud. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka Chiquelle. Jag säger tack, tack, tack. Och god jul önskar er alla från Porsche Chiquelle Crew. Och jag hoppas att ni gillar den här videon lite i alla fall. Och jag blir glad över julklappar, blir det också ni. Hoppas ni får en underbar julafton och gott nytt år på er. Så ses vi. Älskar er, var er själva, älskar er. Love you!